Vi ska börja med ett av Sveriges mest uppmärksammade mordfall. Det var Johan Asplund, 11 år gammal, som försvann. Och sen dess har man varken funnit hans kropp eller vet någonting om vad som hände den här unga pojken. Jag minns det här själv. Jag jobbade då på Aftonbladet och intervjuade föräldrarna till Johan, som i alla dessa år har försökt att få reda på sanningen bakom detta mordfall. Vi ska prata nu med föräldrarna som dessutom har riktat ett skadeståndsanspråk mot staten på 2 miljoner kronor på grund av en mycket slarvig mordutredning. Välkomna hit, Anna-Klara och Björn Asplund. Tack. Ja, vi träffades då för många år sedan. Det här var alltså 1980 som Johan försvann. Och, eh, sen dess har ni ägnat en stor del av era liv dess åt detta olösta fall. Eh, men det, och, och det är först <laughs> nu som ni egentligen riktar det här skadeståndsanspråket mot staten. Och, vad är det egentligen, om vi börjar först med det, som ni menar med det? Vad, är, vad skulle det innebära för er om ni fick ett skadestånd på två miljoner? En miljon var, ska vi säga? Mm. Alltså det tillsattes ju också faktiskt på vårt eh, initiativ, eller förslag den här Bergvall kommissionen som har gått igenom hela ärendehanteringen eh, gällande Thomas Quick. Han tog ju på sig ansvaret mm. för inte bara Johan, utan ytterligare 30 mordfall. som, som Han dömdes för åtta mord. Och Nu har bergwall rapport kommit och de ger oss rätt på varje enskild punkt. Allt det vi har hävdat genom alla år verifieras av Bergvallkommissionen. Och De säger dessutom att både polis, åklagare, psykiatrin, rättspsykiatrin vittnesexperter och även de svenska domstolarna som har dömt har brutit mot svensk lag. Samtliga dessa inblandade. För, att, för Det var ju så att Thomas Kvik. <hör> friades från detta och från alla de andra. Det visade sig att det stämde inte alls. Och Ni har hela tiden hävdat att ni är övertygade om vem ni tror att det är och hoppas att någon person i omgivningen kring den här personen snart ska prata. Är det så? Anna mm. Ja. Det har ju gått många år. Alltså Johan försvann ju 1980. Och jag tror eller jag är ganska säker på att det är någon person som vet något som de inte har berättat. Mm. Och Det hoppas jag på. Jag hoppas att, att de här personerna, om det nu är en eller flera personer, någon gång, eh, kanske kontaktar polisen och berättar vad om, de vet. om man ska försöka förklara vad det betyder för er att inte ha fått svar på vad som hände med Johan era liv har, ni har ägnat en stor del av era liv åt det här. Ja. Du sa till mig, Anna-Klara, att du tänker på Johan varje dag. Ja, absolut. För Det är ditt enda barn. var mitt barn. enda barn, och jag har inga fler barn. Mm. Och Jag förlorade ju min mammaroll, jag förlorade ju hela min identitet. Mm. Och äh, Jag, jag, jag liksom tänker och bär med mig Johan varje dag. Mm. Det här att man, att man behöver... Eh, han är ju inte dödförklarad. Johan, faktiskt, för ingen vet eh, vad som hände honom. egentligen. Ja, det det finns ingen kropp. och inga Det finns inga spår överhuvudtaget. Alltså, objektiva, fysiska spår. Va, vad hände den här dagen när Johan försvann? Vad som hände? Mm. Han gick hemifrån. Ja, Nej, det vet man. Alltså, Polisen säger att har inte fått Johan ut ur huset. Men han stod ju vid ytterdörren när en granne, en pojke som var några år äldre sprang förbi på vägen till skolan. Då stod Johan vid ytterdörren och tittade in. Och sen så, ja, så skulle Johan åka upp till Björn. Det var ju första. Mm. Han skulle åka upp till Björn med en kompis. <laughs> och då när, så satt vi där och drack och, en kopp kaffe. Och, jag väntade på att Johan skulle komma från skolan, och skulle sluta klockan tre. men han kom inte. Och Det är alltså det sista ja. spåret, och därifrån ja. vet ni ingenting mer. Ja, men samtidigt är det viktigt att säga också att Sundsvallspolisen var väldigt överbelastade med, med, med massor med dramatiska händelser vid den här tidpunkten. Så De rekvirerade hjälp från dåvarande Riksmordkommissionen i Stockholm. Mm. Och då kom de två, utav, de två mest kompetenta mordutredarna från Stockholm kom upp till Sundsvall. Och Johan försvann den 7 november. Redan den 18 november så säger dessa två erfarna mordutredare att Johans försvinnande är löst, gärningsmannen är identifierad. Nu är det länsåklagarens skyldighet att ta över. Och då blev det en konflikt mellan länsåklagaren och och riksmordkommissionen. Eh, det ska inte komma några storpojkar från Stockholm och tala om för mig vad jag ska göra. Ungefär så uttryckte sig Och Det har han till anna klara och mig. Sagt att det är det beslut som han ångrar mest av alla beslut som han fattade. under sin åklagarkarriär. Så redan då, 18, alltså 14 dagar efter Johans försvinnande så fanns det möjlighet att klara ut det här. Mm. Och den... Möjligheten försummades. Mm. Det är det som är egentligen huvudkritiken. att Det borde ha gjorts ett mycket bättre, en bättre mordutredning och polisutredning. Då, Då, skulle, hade... aldrig Kvick ha blivit mm. Då skulle aldrig Thomas Quick här Bergvallkommissionen ha blivit mm. aktuell. Det skulle aldrig ha kostat hundratals miljoner att runt Thomas Quick på det sätt som gjordes under många, många, många år. Och det hade heller inte hunnit preskriberas. Som är det nu Nej. Nej. Men, men det är också så att en person anhölls, dömdes och senare friades. Ja. och Sen blev allt fokus riktade sen på Thomas Quick, och det skrevs ju hur mycket. som helst och Förfärliga, bisarra mm. detaljer mm. som mm. man knappt står ut och lyssnar på om man om är utomstående. Vad hände med er under de här åren? Mm. Ja, alltså, det var fullständigt... Alltså, vi, vi bestämde ju redan första veckan, det här var ju 1993 att Thomas Quick har ingenting med Johans försvinnande att göra. Och Vårt mål har ju hela tiden varit att få bort Quick från Johan. Mm. och Nu har vi lyckats med det. Mm. Men, alltså, det var... Jag kan inte med ord beskriva alltså, något så förfärligt hemskt. Att mitt älskade barn eller vårt älskade barn skulle vara utsatt för ha blivit uppbeten. Huvudet ramlade åt ett håll och eh, hela kroppen... Ja, ja, vad ska man säga? Mm. Styckade bitar. Och att han dessutom hade ätit av Johan. Och allt det här tvingades ni... det, ja, det Vi tvingades varenda... sitta i rättegångarna och lyssna på det här. Mm. När eh, åklagaren van der målade ut det här på ett sätt som, som gör att man måste faktiskt ifrågasätta hans psykiska välbefinnande. Nu är han inte här, så kan försvara okay. sig, men det här är vad ni mm. kände när ni satt ja, under rättegången. Jag jag, menar, jag har sagt det många gånger förut. Mm. I olika... Men, men det som också är intressant är att 2006, det är ju många år senare så kom mm. den en vändpunkt för er. Då kände ni att ni blev oerhört... Eh, vad ska man säga, glada över att någon äntligen lyssnade på er. Ja. Vad hände? Ja. Ja, det var i mars 2006. Då fick vi möjlighet att träffa Göran Lambertz. Mm, var... e ja. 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 mm. eh, han, han sa först att han hade bara väldigt lite tid att träffa oss men det blev ett långt möte. under eftermiddagen. hela Vi kände ju att han, eh, han skulle hjälpa oss. Mm. Så, Och det, ja, förlåt. förlåt. Ja, vi gick ju därifrån med den känslan. Alltså, nu Äntligen någon som lyssnar på oss. Mm. Det hör ju till saken. Då att Vi hade ju under alla år försökt att överklaga eller anhängiggöra det här som vi tyckte var missförhållanden. Vi hade vänt oss till riksåklagaren, till justitieombudsmannen. Vi hade vänt oss till alla nivåer inom det svenska rättssystemet. Och de hade bara avfärdat oss. Och så kommer vi till justitiekanslern som är liksom den högsta nivån inom rättsapparaten. Och Han säger att kom in med en bra utredning så ska jag hjälpa er att ställa det här till rätta. Mm. Och Det var en enorm ja, det var känsla det var... av att någon lyssnade och tog på ja, mm. ja, det på allvar. Mm. Men sen var... vändes den glädjen. Ja, och sen I november då så lämnade vi in ett gigantiskt material. Alltså Filmer... Eh, ja, hur mycket underlag som helst. Mm. Och Det tog inte ens en vecka. tror jag. Nej, Det var över 20 000 sidor mm. tryckt material, plus mm. filmer och eh, annat. material. Och Efter mindre än en vecka så kom hans beslut. Det fanns ingenting felaktigt eller oegentligt i någon av de här utredningarna. Nej, I domarna. Och dom ja, mm. det kan han ju rätta till mm. sedan. Mm. Om ni nu går vidare med det här skadeståndsanspråket och så får ni var sin miljon. Ni skilde er för många år sedan och ja. mm. har levt olika liv. även om det här binder mm. er samman naturligtvis. Mm. Eh, skulle det bli någonting som hjälper er eller är det mer viktigt att ni får en ursäkt? i form av? Alltså Det finns ju inga pengar i världen som kan ersätta det vi har gått igenom. Nej. Men eh, mm. när Thomas Quick dömdes 2001 då gjorde den dåvarande åklagaren samma person. Han gjorde ett jättestort nummer. Utav att Han hade då räknat ut ett skadestånd som skulle vara relevant. Och Det stannade då, om jag kommer ihåg rätt, på 680 000 kronor var det för Anna-Klara och mig. Och det hade han räknat utifrån ett belopp och lagt på ränta, och ränta på ränta. Så då så, alltså en av statens företrädare sa då 2001 att man tyckte det var minst sagt skäligt att vi skulle få 680 000 kronor var. Och Fortsätter man att räkna ränta på mm. ränta... Men det, för det fick, ni ju aldrig. Nej, Nej. Ni fick inte en krona. Vad, vad innebär det att inte ha en kropp som man kan begrava och ha en plats att gå till när man har förlorat ett barn, som ni har gjort? Ja, Det innebär att åtminstone jag, då, jag funderar ju på, ständigt och jämt vad hände Johan den 7 november 1980, och var finns han? Mm. Det är då De frågorna bara mal i ja. huvudet på det. Mm. Ja. Och Det är det svaret jag otroligt gärna skulle vilja ha. Vad händer om man får svar? För Man får ju aldrig tillbaka Johan. Som det ser Nej, ut. men Då kan man ju ha... För det första kan vi förklara Johan. Och jag menar, man kan ju gå till en minneslund och, vi kan göra ett avslut. Ja, jag, jag har också varit i kontakt med en präst som jag känner som gärna skulle vilja vara behjälplig med det, att göra ett avslut. Mm. Mm. För det, det är det man behöver för att kunna släppa ja. tag om det där som sysselsätter er hela tiden. Ja, mm. ja det är också... Alltså, när, om, eller när, vi skulle få vetskap om mm. vad som hände så skulle det också vara en förlösning inte bara för Anna-Klara mig utan vi har ju stora familjer ja. runt omkring oss. Mm. Och sen finns det ju också en väldig massa andra personer som Thomas Quick dömdes för att ha, ha mördat. Och, och Hela det här agerandet från rättsapparaten innebär ju att ett flertal mördare går fria. Mm. Mm. Och, och det är klart att får man en lösning så innebär det kanske för någon att man kan släppa en stor börda som mm. man går och bär på. Och Vad ni nu hoppas, som du sa, Anna-Klara är att någon person ska berätta mm. en eller flera om saker som man vet om Johans försvinnande mm. som kanske skulle mm. göra att det kan tas upp på nytt och klarna mm. igen. Ja, och... Jag har ju haft nöjet att träffa G.W. Persson under många tillfällen under de här åren. Och han lutar sig väldigt mycket mot statistik mm. i allt det han uttalar mm. sig om. Statistiken säger ju att i nästan 100 av de fall där barn är brottsoffer mm. så är det någon barnet närstående som är förövare. Mm. Så det är alltså högst osannolikt att det kommer någon alien i form av mm. Thomas Kvick. Mm. Och dyker ner. Och ni, vi följer naturligtvis er och jag har redan gjort det i 36 mm. år. Det är otroligt mm. vad ni har fått lida och genomlida. Det är ett helt vuxenliv. Det är helt vuxenliv. Vi följer er vidare. Förstås och Jag är tacksam för att ni kom hit och berättade. Mm. Okay. Mm. Tack. Tack ska ni ha.